Very good. Välkomna, välkomna till vår lilla kväll. Allt som filmas måste bara gå åt detta hållet. Ingen annanstans. Kolla, kolla, kolla. Va? Så trevligt. Du, vad är framtidsplanerna? Framtidsplanerna är att mina barn ska flytta hemifrån så jag kan verkligen bli fri. Det är väl lite så högt faktiskt, nu är de på väg liksom. Så jag ja, det går, ungjävel! För vi ska ju då förmedla en bild, inte en tanke, utan det är så jag ser saker och ting som händer runt omkring mig, det är alltid bilder. Men bildligt sett så skulle jag vilja göra en rosengårdare just nu på våra politiker. Då hade jag velat gå in där och börja direkt som Bruce Lee. Bara så. Så ligger Säpo på alla ministrar nere och så. Hur, vad hände? Ja, ni fick er en rosengårdare. Det var vad ni fick. Ni fick er rosengårdare. Vakna på balderen. Va? Om man är riktigt arg så dansar man så här till detta. Latino, Latino, reggae, llama. Mi mariposa. Mírame, mírame. Casándolo.